6. Ja, nu börjar det bli svårt, men lucka nummer 6, jag tror det. Den här tomten. Vad betyder den då? Ofantligt mycket denna, givetvis. Nej, men då var det så här att när jag var yngre så ville man ju alltid ge mamma och pappa fina grejer sådär. Men när man är så ung så har man ju inte pengar liksom, och man kan inte stå på egna ben. Men sen en gång lyckades jag. Och det var, vi handlade ju mycket på Lantmännen förr, för att vi hade djur då. Och då hade de den här på Lantmännen. Och då hade jag typ 150 spänn sparat upp på något sjukt sätt. Och så ville jag ju köpa den här då, bara för den var så stor. Liksom att den här var faktiskt väldigt välgjord och fin gnom på det sättet som, om man jämför med idag. För det här var ju lite sådär, ja, ni förstår själva. Så då la jag varenda peng där. Köpte den, la in den i smyg i bilen på något jävla sätt, kom inte ihåg. Och så köpte jag den då till mamma och pappa. Och de blev ju jätteglada. Så de har ju den alltid under granen. Fortfarande än idag. Och då symboliserar denna då min ekonomi. Att man tar sitt första beslut att man vill ju ge någonting till mamma och pappa. Så att då lärde man ju typ sig räkna och förstå då att det kostar pengar sånt här. Men kärlek och pengar. Ja, ni förstår. Så att den betyder mycket, både för mig och mamma och pappa. Så, tack.